Hej på er! Idag tänkte jag visa er hur jag gör när jag pimpar mina jiggar och jiggskallar. Pimpa jiggskallar? Vad ska det vara bra för, undrar du kanske? Jo, förutom att du får ett bete som ingen annan har, så finns det många fler riktigt bra anledningar. Och jag vågar nog lova att en pimpad jigg kan vara just det som kan ge dig det avgörande hugget. Ja, vad finns det för fördelar då att hotta upp sina jiggar och jiggskallar? Jo, jag använder ju främst såna här silikonben. Och med dem så finns det framförallt de här fem fördelarna. 1. Sjunkhastigheten. Ett större vattenmotstånd gör ju att jiggen sjunker långsammare, vilket kan vara väldigt effektivt ibland. Med riktigt lätta skallar får du ett rejält bra häng i vattnet. 2. Livligheten. Böljande ben kan ju ge liv åt den mest tråkiga jiggen. Och kanske är det som ger det här avgörande hugget. 3. Färgpresentationen. Man kan tona ner en skrikig jigg med ett knippe mörka ben. Eller flasha upp en tråkig med lite sprakande kulörer. 4. Vegetationsskydd. Spretande ben gör ju att betet inte fastnar lika lätt bland strån och blad. 5. Recycling. Det vill säga att återuppliva jiggar som annars skulle ha gått till soporna. Ett par kräftklor ersätter man lätt med några härliga silikonstrån eller några andra kreativa lösningar. Och vad får man tag på såna här silikonben då? Ja, en del välsorterade fiskebutiker kan ha olika varianter. Och då är det bland flugfiskeprylar när du ska leta. Jag föredrar förstås att gynna mina lokala fiskebutiker om det är möjligt. Men den här typen av buntade silikonben är i princip omöjliga att få tag på i Sverige. Så jag har googlat runt en del och hittat det bästa sortimentet och priset hos nätbutiken Temu. Där har jag bland annat hittat de här. 10 sådana här i buntar i olika kulörer för runt 30-40 spänn. Jag har lagt en länk nere i beskrivningen om du inte hittar de här grejerna i din fiskebutik. Och bara så att du vet, om du klickar på länken, laddar ner appen och sen handlar, då får jag en liten peng, men det kostar dig absolut inget extra. Okej, men hur gör man då? Ja, man kan antingen pimpa skallen eller pimpa hela jiggen. Jag tänkte visa er båda sätten. Vi börjar med att pimpa en jiggskalle och göra en så kallad skirted jig. Enklast är det med en sån här jiggskalle som har en tjockare bas för att ge jiggen bättre fäste. Då är det bara att trä upp den färdiga silikonbensbunten på jiggen och snygga till den lite. På jiggskallar med den här enklare fästanordningen så kan du lösa det genom att använda en sån här silikonring istället. Lite pyssligare är det, men det funkar rätt fint. Om du kör en kortare jigg på skallen, ja, då kan du klippa ner silikonbenen lite så att de får lagom längd. Om du kör en längre rigg så kan du se till att flytta ringen lite mer åt ena hållet på bunten. Så blir hälften av benen lite längre. Men man kan som sagt också pimpa själva jiggen. Då kan man dra silikonben genom jiggkroppen med hjälp av en nål eller som här, en boilynål. Här är det bara fantasin som sätter stopp. Sådär. Jag hoppas du har fått inspiration till att testa och hotta upp dina jiggar. Och fånga mer fisk på dem förstås. Skriv gärna i kommentarerna hur du lyckas med dina jiggar. Och har du andra idéer på hur man kan göra, så skriv det också. Vill du se fler tips och tricks? Kolla här. Annars, ett stort tack för att du har tittat och skitfiske på det.